betyder det en liten sväng? Några kilometer. Ja, låter bra. Ja, Lovisa, jag är lite sugen. Några kilometer. Ja, låter bra. Ja, Lovisa, jag är lite sugen. Ja, men du tar en liten sväng du med då. Och det är en anmärkningsvärd ökningstakt. De mer vanliga hudcancertyperna ökar med 5-6% per år. Idag drabbas mellan 60-100 personer varje år i Sverige. Men chansen att överleva denna typ av hud 500 miljarder kronor på sina bankkonton. Och det får sätta punkt för Ekot klockan 12. Producent för den här sändningen, Jon Sigtryggsson. Ja, trafiken den är i full gång, men det ser ut att gå långt och städa till, så just nu inga aktuella störningar för mig att orda om. Och det är Mire Juneström som har tagit över ansvar för trafikordandet, så ja. Word was sent out. As to his great satisfaction, the board of the Admiralty sent a signal to every man in the fleet. Winston is back. Within hours, the first crisis of the Second World War was US warships on escort duty transformed the course of the war at sea as well. According to the naval staff historian, drawing on detailed figures which were available to the Admiralty. Borde ju hos var och en uppväcka en allvarlig iver och omsorg att befrämja ett så angeläget verk. Ja, men partiets linje centralt är ändå klar. Det sa Mattias Karlsson, Sverigedemokrat. Den här vackra skrinet där det ligger då tre olika storlekar på medaljen. En liten del som du kan ha i vardagsbruk. Ja, jag ska ha den på min T-tröja om inte det blir vanvördigt. Så mycket.
Sverige liksom. Så det är extremt många islänningar. Uppemot 8% av hela deras befolkning sägs det. Men det är helt galet. Nästan var tionde då liksom. Ja, precis. Och när vi pratade med Toru Del Ingvarsson igår så sa han så här. Jag har ju tänkt när jag var yngre då satt man ju framför TV:n och man... dokumenten som är ända back after the fire is over.